Sändningarna från Iron League sponsras av Faring, Hellström Mur och Bygg och Rörmanis. Tjena, Ronny här. Polare med och även Kusin med Kai. Vi står med ett jävla gäng BL-fans. BL ska sälja en match här mot Vaxholm. Och det kommer ett jävla hos oss. Black Rock and Beat. Över till isen, Ronny säger hej då.